I Sverige utgår all offentlig makt från folket. Det innebär att det ytterst är Sveriges medborgare som är våra uppdragsgivare. Vår uppgift är att försvara Sveriges mångåriga tradition av fred, frihet och självbestämmande. Och på så sätt se till att Sverige är och förblir ett självständigt land. Vi försvarar Sverige på egen hand, men också tillsammans med andra. Vi är beredda att göra det som krävs, även i de svåraste av situationer. Vi är kompetenta, handlingskraftiga och pålitliga i alla lägen. Vi vet vad som behövs idag. Vi planerar för det vi vet krävs imorgon. Och vi anpassar oss till den utveckling som vi inte kunnat förutse. Vi är stolta över att försvara Sverige och landets intressen. Vår frihet och rätt att leva som vi själva väljer. Vi är stolta över att representera Sverige. Vi bygger tillsammans ett starkare försvar där vi möter varje hot och klarar varje utmaning. Ett försvar som har våra anställda, frivilliga och Sveriges medborgare i centrum, vars land, liv och värderingar vi försvarar. Vi är Sveriges försvarsmakt.